Kära tittare och lyssnare, KK är tillbaka. Nu med KK Dams huvudtränare Conny Larsson. Grattis Conny. Ja, tack så mycket. Tack, tack. Som jag sa här till Angelica och Klara, alltså det var ju en dramatisk match. Alltså det var ju värre än en Hitchcock-thriller. Ja, alltså matchen blev ju roligare och roligare och mer spännande. Men även om det var jämnt i princip hela tiden, så tycker jag att vi första halvan så är vi inte med på isen alls. Alltså vi åker för lite skridskor och jobbar inte. Ja, det kändes som att i första perioden tog Vårgårda över mer. Och deras 1-0, det kan man egentligen inte protestera mot. Nej. Men sedan när vi gör 1-1, sen tycker jag vi tar över fullständigt. Och vad händer då? Jo, Vårgårda går upp och gör 2-1. Jo, precis. Men det är ju det. Man kan ju inte slappna av någonting i ishockey, det vet vi. Och det är lärorikt för tjejerna att ta till sig det och jobba i varenda sekund och varenda byte och ge hjärnet. Sen när vi går upp till 2-2, Talenin 3-2, 4-2 och Mirja har ett jätteläge och spikar igen matchen totalt 5-2, och istället så kommer de tillbaka och gör 4-3, 4 lika och tar ledningen 5-4. Där led i alla fall jag hemskt, för tjejernas skull och för min skull och för klubbens skull. Ja, men det gjorde jag också, och jag tyckte det var väldigt bra att vi kom tillbaka och gjorde 5-5 där, och vi har aldrig vänt en match tidigare, och det kan man väl säga att vi gjorde nu då. Vi vände till 5-5 och sen så tar vi dem på straffar till slut då. Så att det får vi glädjas åt faktiskt. Ja, distinkta straffavslut. Vi har både Klaras och Mirjas är ju klockrena. Ja, det var väldigt snygga straffar båda två, och Klaras ribba in och sen Mirjas i krysset, det är klockrent som du säger. Det är härligt att säga att tjejerna kan sätta dem på det sättet alltså. Och sen måste jag säga att jag blev imponerad av Angelica på straffarna. Hon var så följsam. Alltså, det var inga dåliga straffar på bollhöringen. Nej, Vågård är ju väldigt duktiga, duktiga spelare då, va? Och Angelica är ju en skicklig målvakt som är följsam med längs isen då, och kan läsa motståndet. Och sen har hon lite specialer också till att utmana dem och lura dem faktiskt. Men det är hennes specialitet. Är det någon du vill framhäva? Bör någon annan i laget idag som skulle bli en extra tulipan, eller är det en riktig lagseger? Ja, det är väl det är ju Mirja gör ett starkt jobb. Ida Pettersson får en smäll i huvudet men kämpar sig igenom hela matchen. Så att det är väl de som framtoningarna, och sen Klara och Larsson är ju farlig hela tiden framåt då, va? Sen alla andra försöker och vill egentligen mycket, men på något sätt så knyter det sig, och skridskoåkningen och samspelet stämmer inte riktigt idag. Men som sagt var, vi kämpade och kom tillbaka, och till slut så ville väl tjejerna i alla fall ta hem det helt enkelt. Det var därför Ida, ursäkta mig, men det var därför Ida satte några byten, ja, där också för smällen då. Ja, Ida behövde vila lite och hon fick ont i huvudet efter en smäll i huvudet, och sen är hon ganska tuff och vill in och spela igen, och hon hade vilat sig och återhämta sig, så kunde hon in, och det var rätt viktigt att hon kom tillbaka. Härligt. Du Conny, hur ser du nu på framtiden? Vad händer här nu fram till nästa match? Ja, nu till nästa match. Vi har barmarksträning imorgon då, eller fysträning, och sen så har vi en träning på torsdag. Jag hoppas att vi på lördag då ska spela mot Motala borta, och då kommer vi att plocka med full trupp, 3 fulla femmor och 2 målvakter då. Så att det åker upp till Motala och försöka plocka med 3 poäng hem, det ska det vara helt enkelt. Och sen har vi då helgen därefter har vi Hovås borta som är en tuffare match. Men 2 bortamatcher nu. Innan det blir hemma igen? Ja, hemma är du helgen den, vad blir det, 21. Ja, vi kan ju säga till de som inte var här ute idag att komma ut, för detta var alltså en trilledramatik som helt klart var värd lördagskvällens timma. Ja, alltså nu vet jag inte hur mycket publik det var idag, men första matchen hade vi 107, och idag var det väl, jag vet inte, men det var rätt många mer än vad det brukar vara förut. Jag tycker verkligen att man ska gå och titta på tjejerna. Det är väl värt att titta in och ropa några ord och helt enkelt titta på en spännande ishockey. Återigen Conny, stort grattis och lycka till. Nu har jag dessa 2 bortamatcherna som jag förstås kommer bevaka som vanligt. Tack så mycket. Tack, och glöm inte, you never walk alone. Det är vi som är KK.